Västra skärgården tar slut och Viktor Frisks mardröm. Börja. Förra säsongen ägde jag skiten utav en av mina branschkollegor, Samir Badran. Då såg det ut så här. Samir, trevligt. In the flesh. Nej, det här är ju... Jag svimmar. Får jag ta ett foto med dig? Ska vi bada nakna? Nej, det är gott. Sedan dess har han ju tjatat om att få vara med igen. Danny! Hej! Yes! Min bror, hur mår vi? Jag mår så jävla bra. Fint att se dig. Flash it. Du, yes. Du har ju tjatat om att i alla fall ge igen. Ja. Vem har vi valt? Viktor Frisk. Hej! 100%. Och varför har vi valt honom? För att givet. Skitbra. Ja. Kolla, jag tänker. Här har en duffelbag fylld med massa pengar. Okej. Tanken är att ni ska ut på spelning ute på Sandhamn. Ja, tror ni kommer bli så? Nej, de kommer inte komma fram. Så Viktor Frisk och Samir kommer till hamnen där de ska ta båten. Men kaptenen är lite sen efter ett lite aggressivare uttag ifrån banken. Tja grabbar. Som vi lämnade kvar på båten med ett rånbyte. Okej, okay. Alltså vi kommer bli tagna exakt. För det. Okay. Har han erfarenhet av polis? Ja, jag går inte in på vad som har hänt. Man har det och han är rädd för det. Ja bra, då kör vi. Yes. Redo här, cash. Tack. Kör vi. Kör vi. Välkommen. Tack snälla. Kul att vara här. Ja, jättekul att ha er här. Är ni taggade? Ja, man är lite nervös. Det var länge sedan vi körde det. Det är 3 år sedan. Nej, det är sant. Va? Och det är första gången ni ska köra låten nu? Ja. Ja. Fan, vad roligt. Men du var eventansvarig, eller? Ja, precis. Ja. Stämmer. Men kaptenen är inte här än. Och... Jag tänkte att vi kan köra en liten video. Bara. Kan inte ni säga så här... Ja, tjena, det är Samir och Viktor. Typ. Ja, men precis. Vi kommer att spela ikväll. Ja. Okej. Kan vi köra då? Ja. Tjena, det här är Samir och Viktor. Ja. Vad är det här då? Ja, det är musklerna. Snyggt! Yes. Det är muskler. Nu måste vi, börja rappa på, grabbar. Bra. Har någon som kör? Ja, men kaptenen var lite sen. Men jag tror han är på G. Så här ska vi hoppa ner då. Oh, wow! Vart fan, förlåt mig, är kaptenen? Vi kör. Vi kör själva. Hej! Tjena! Ska du köra oss? Ska ni till Sandhamn eller? Ja, ja precis. Ja. Sandhamn. Då ska jag köra er. Det här ska med. Väska. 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 Jag kan bara slänga det där någonstans. Ställ ni dem bara? Ja, ställ dem där bara. Men vart fan ska han nu då? Tanka? Nej. Slängde någonting. Kan vi dra va? Ja, tack gärna. Jag tror din kollega körde in mig förut. Ja, precis. Jag har gjort det med vägen. Så drar vi. Ja. Är det Sandhamn eller? Ja. Fy fan vad nice det ska bli. Ja. Gud vad härligt. Full fart, full fart. På med saftblandare allting. Allt. Full kareta. Fan. Men du, alltså vi har lite bråttom. Var bara tyst, jag fixar. Ta det lugnt.